Hjertelig velkommen til Studio Klagomuren. Bidøden et stort problem for biodlerne. I ulike deler i Østerrike har biodlerne forlorat mer enn 50% av deres folk. Andre har ingen alls mer. Forutom mobilstrålingen som påverker alt mer, så maisfelten som ren monokultur med bedre utsæde, det heter drengte med gift, og sprutter det med vekstskyddsmiddel en dødelig fare for bina. För de unga plantorna ger av gutationsvatten, det så kallade daggräset, som bina samlar in för att reglera klimatet i bikupan. Denna dagg är förgiftad och bina dör av den. Hur länge håller egentligen vår kropp ut mot detta gift?